trodde att den var på taket. Men så föll den in genom köksfönstret och började åka runt i huset. Vi hade ingen aning om vad... Mamma, kan vi gå till bäcken nu? Inte nu, gumman. Morfar ska hälsa på. Det var första gången vi fångade en sån. Mamma? Bluey? Jo, alltså... Ja, fast jag kan väl leka med er tills mamma är klar. Okej. Bluey, vi kan väl leka... Åh, okej. Vänta lite. Magiska xylofonen! Du skulle ju hjälpa till. Du får klara dig själv. Frys! Det här avsnittet heter Skatten. Vad händer med honom? Det är barnens magiska xylofon. När den dingar till och de säger frys måste man stå stilla. Ah, hur länge då? Tills de dingar till den igen och säger Tina. Vad jobbigt. Varför kan inte de upptinade rädda den frysta? Så brukar vi inte leka. Men okej då. Men hur ska vi tina någon utan xylofonen? Kanske med svansen. Kan vi leka igen med de nya reglerna? Visst, vi provar en gång. Ni kan prova på mig om ni vill. Japp, morfar är fastfrusen. Vi övar på att tina upp honom. En gång till! En gång till? Vi måste kunna de nya reglerna. Okej då, ungar. Bra jobbat! Nu är morfar fastfrusen igen. Dra honom i svansen för att tina upp honom. Jag gillar de här nya reglerna. Jag misstänkte det. Jag tar rast nu. För jag vet inte om svansen tål att frysa så tinas upp mycket mer. Mamma och pappa får leka. Toppen. Jag gillar de nya reglerna, men kan vi gå till bäcken nu? Vad är det med den här bäcken? Det finns en gömskatt där. Ja, så minsann en skattjakt. Jag hjälper er leta. Är det sant? Vad ska vi ha med oss? Va? Ska vi ha packning på en skattjakt? Det är bra att vara förberedd. Hämta en spade, insektsspray och soppåsar. Pappa, vad ska vi med soppåsar till på skattjakt? Bara ut i palat. Samla ihop allt så ses vi vid brevlådan sen. Okej, ni hörde vad morfar sa. Nu hämtar vi grejerna. Hurra! Kom, vi går till köket och hämtar soppåsarna först. Var la vi dem nu igen? Jag la dem högt upp, eftersom flickorna tog dem när de lekte fallskärm med gosedjuren. Kom, hämta en pall så att vi når dem. Här är de! Nu då? En spade! Den måste vara i trädgården. Kom, så går vi ut. Är spaden. Men varför är den enda där uppe? Vi skulle bygga ett berg till avmattan. Okej, då får vi hoppa längs sidorna för att nå spaden. Hurra! Okej, vi har soppåsar och spade. Nu kör vi! Vänta,
Vad är det, Bingo? Du glömde insektsbejen. Ja, just det. Var har vi lagt den? Jag tror att den är på vårt rum. Vad har ni? Strunt samma. Vi går upp och tittar. Den. Hur ska vi kunna nå den? Vi kan studsa på sängarna för att hoppa högre och nå den. Var försiktiga, okej? Okay? Är det dags att gå till bäcken nu? Få se nu. Soppåsar, spade och insektsspray. Det var allt! Hurra! Nu går vi till morfar. Ja! Yeah! Hur gick det? Hittar ni allt? Jajamän! Toppen! Då letar vi upp skatten! Ja! Ja, alltså det här är bäcken. Det påminner om buskarna du lekte i, Chili. Ja, faktiskt. Vet du vart vi ska gå? Ser ni trädet där? Vi måste gå hitåt! Kom igen, sätt bort! Vänta nu, hörni! Var försiktiga nu, okej? Okay? Ja, men se upp för gazontofotingarna! Men de finns inte på riktigt. Okej, följ efter mig. Se er för när ni går. Men han vet ju inte vart vi ska. Jag har kartan. Kom nu, och sacka inte efter. Kom igen, Bingo! Morfar tog en genväg över bäcken. Men vi kommer inte över där. Det är för djupt för oss. Vi får allt hålla oss till strandkanten. Vi kommer behöva hoppa på stenarna. Det är för långt. Vi kanske kan flytta stenen och göra en väg. Smart. Nu kan vi hoppa till stenarna. Se upp för de hala. Wow! Oj, vad ostadig. Vi måste hoppa över stammen för att nå nästa sten. Kom, men var försiktig. Bra jobbat, hörni. Vart ska vi nu? Det är inte långt kvar nu. Vi måste uppåt. Är du beredd, Bingo? Visst. Där är ni ju. Ni tog väl en omväg? Lugnt och fint, Mort. Kom nu, vi ska fortsätta på stigen mellan träden. Men hur vet han vart vi ska? Okej, vi är nästan framme. Åh, nej! Ni går! Skynda, insektssprayen! Ja, vi ska rädda din morfar. Tack för hjälpen. Vilken tur att du kom ihåg sprayen, pappa. Vad kommer sen? Bäcken är... Vad har hänt? Jag tror inte någon har tagit hand om det här stället på ett tag. Vad sorgligt.
Bäcken brukar ju vara en sån fin plats. Det finns bara en sak att göra. Kom, skatten kan vänta en stund. Vad ska vi göra? Vi kan väl börja där det är torrt. Vattnet verkar ha blockerats. Ta bort skräpet. Vi kan väl börja där på vänstra sidan. Tur vi tog med soppåsar. Jag håller upp den så du kan kasta i skräpet. Det ser redan bättre ut. Titta i spaddelen, ungar. Där finns det ännu mer skräp att plocka upp. Påsen är inte full än. Jag väntar här så kan ni kasta i skräpet. Kom igen! Nu ser det bra ut. Verkligen. Bra jobbat, hörni. Alltså, det här ser bekant ut. Det påminner om där vi... typiskt! Det är ju här! Va? Är vi framme? Vi är nästan framme! På riktigt? På riktigt! Hurra! Det är där framme. Kom, vi ska hitåt. Där uppe! Pappa, det är för högt. Det finns stenar här. Ni kan bygga trappsteg med dem. Smart, pappa. Nu kör vi, ungar. Vi klarar det. Nu då, Billy. Hitåt, följ mig. Vi kan hoppa på stenen i vattnet. Ja, hoppas bara att den är stadig. Vi är nästan framme. Oj, stenen är enorm. Hur ska vi ta oss över den? Ja, nu lär det behövas alleman på däck. Kom igen nu allihop. Ta i ordentligt här. Okej, pappa. Vi klarar det. Hurra! Det var tungt. Men nu är det inte långt kvar. Vi måste bara ta oss över vattnet för att nå den där ön. Du sa ju att vi nästan var framme. Inte! Än! Det här! Jag har hittat något!
skatt. Det är bara en smutsig gammal docka. Hörru, det är ingen docka. Det är en actionfigur. Powerbloke. Han var vår favoritleksak. Om han var er favoritleksak, varför begravde ni honom då? Vi var tvungna. Alltså, Powerbloke var världens bästa actionfigur. Men vi tre var tvungna att dela på honom. Gjorde ni det? Inte direkt. Vi bråkade jämt om vem som fick leka med honom. Jag och Rad vann oftast, eftersom vi var störst. Vad orättvist. Så är det med syskon. En dag bråkade vi ordentligt. Så mycket att pappa tänkte ta Powerbloke ifrån oss. Vad gjorde ni då? Vi bestämde oss för att gömma Powerbloke där ingen kunde hitta honom. Sen ritade vi en karta och delade upp den. Planen var att gräva upp honom senare, men vi måste ha glömt det. Ja, men det var julafton och vi fick nya leksaker. Jag skulle aldrig glömma en leksak. Förmodligen inte. Men kom igen, visst är det en häftig skatt. Vänta bara tills Frans och Rad får se den. Okej, upp och hoppa. Vi åker till stranden om 5 minuter. Ja! Du har väl inte glömt att borsta tänderna, Bingo? Just det, jag glömde. Kom, så tävlar vi till badrummet. Vad är det, Bluey? Du har varit tyst ända sedan bäcken. Alltså, vi slösade bort hela semestern på att leta efter en skatt. Och så fanns det inte ens någon skatt. Bara en dum gammal leksak. Jag är ledsen, gumman. Sämsta semestern någonsin. Alla skatter är inte gjorda av guld. Det är minnena vi har som gör dem till skatter. Jo, Bingo lekte håll den uppe. Just det, i parken. Jag gillade kostymen, pappa. Ja, ja. Chatte Max! Vilken tur att vi fångade honom! Och titta! Bingo och jag klarade att hoppa hela vägen! My, my, movie, movie, games, games, like, like, and subscribe. Jag är glad att vi hittade din favoritleksak, pappa. Tack, Bluey. Sista sidan är tom. Den är inga bilder. Japp, den ska handla om vår dag. Vad säger ni? Ska vi ha en sista bra semesterdag? Ja! Geckon, det klarade äntligen. Hurra! Ja! Nu åker vi till stranden! Ja! Bluey, det här är den bästa semestern någonsin. Ja! Bra jobbat! Du klarar avsnittet. Nu kan du leka magiska xylofonen.